Band. Hej! När kom ni då? Vi kom idag. Ja, ni kom från Färjestaden här nere på Öland. Jajamän. Ja, ni är ju också boende här som vi. Ja. Men är ni ölänningar? Jag är från Kalmar. Ja. Och jag är ölänning. Du är ölänning? Ja, det är häftigt med riktiga ölänningar. Ja. Vi är ju inte heller från Öland då, från början. Nej. Bor i Borgholm nu. Ja, ja. Kul att ni ville komma hit. Ja. Tack, tack. Trevligt. Mm. Ja. Tack. Lite grön. Precis. Jag får inte. Av vem då? En bästa kompis som förbjuder mig. Oj vad du bryr dig om henne. Det är skönt att säga. Jag vill inte färger. Jag säger att du får. Ja precis. Ja. Exakt. Jag är inte sugen på färg just nu. Jag hade ju i dread, sen hade jag någon färg, någon blå. Och det gick ju aldrig bort och så blev det grönt. Nu har Moa kommit. Eller Hilma som hon heter i Spotify och musikkretsar. Så hon ska nu sjunga och spela för oss, som vi verkligen ser fram emot och hoppas att inte regnet öppnar sig. Börjar det komma folk här, hoppas de har paraplyer med sig. Och Tobbe håller på att förbereda för live, men nu vet jag inte var han är. Han har försvunnit där. Ove och Siv, Ove och Siv specialparkering. Ja, precis. Hej Miran! Hej Miran! Fick du inte suppa idag? Nej. Nej. Liksom. Ja, ja, ja. Vi får se då. Ja, fattar, fattar. Som är Hilma i musiksammanhang. Jag tänkte spela en stund nu för er. Typ 40-45 minuter tänkte jag. Vill man ha önska en låt så är det bara att komma fram. Kan jag den så spelar jag den. Annars spelar det inte, för det blir inte så bra då. Och jag tänkte faktiskt börja med en egen låt som heter Hurricane. Åh, min favorit! Woo! Vi sänder hörnet. It's happening these northern forests. So why do I create a mess? They send the hurricanes. We're not created by us humans. So why do I keep flooding you with my rain? The storm in my eyes. Please know that I never meant to hurt you. It's just what I hold. And I hate myself for it, for knowing that I wrecked all that you are. I know, and somehow I always seem to end up alone. I'm a hurricane, flooding you with my rain, wreck you with the storm I find, room in my mind. Please know that I never meant to hurt you. It's just what I always seem to do. A storm is brewing in my mind, and I hate myself for it, for knowing that I wrecked you. A storm. Jag vill komma till rätta.
Här sitter ni bra. Gullan Rullans äventyr. Får du kolla in? But I can't
Den där pajen kommer du komma ihåg sen när du går igenom bilderna. Den där pajen var liten. Ja, och det var absolut. Roligt. Ja, jag menar det. Så är det. Så den där pajen så... Bing! Så bara grabbar den liksom. Wow. Men vi är inte uppvuxna med kräftor. Vi har aldrig haft kräftskivor hemma. Vad bra. Det blir kortare. De med sin kar. Han har också köpt. Nej, det är inte drönaren. Va? Det är drönaren. Var är drönaren? Jaha, där! Där kommer den! Yay! Det kan jag. Alltså det är ingen som filmar 7 minuter. Ja, men jag vet inte vad jag höjde ugnen, den var ju fysium, men för jag hade ju glömt att sätta på lite högre. Mm. Jag gör som jag brukar göra. Ja. Min... Är det från var? Ditt trick? Fisken har vi köpt i... Ja, det här gjorde vi ju hemma. Söderhamn köpte vi. Söderhamnsättet är det. Ja. Nej, det är Kiruna-sättet. Kiruna-sättet att äta surströmming. Då ska vi se. Så det är smör.
Och så är det potatis. Jag har bara ätit det en gång, men då kommer jag ihåg att det var gott. Man trodde inte det, men det är ju doften. Man tror att det smakar som det doftar, men det gör ju inte det. Jag skulle få smaka lite surströmming här borta. Ja. Det gick inte bra. Nej, det gick inte bra. Det är klart att det går bra. Jag är så van vid det. Det är roligt att folk pratar och glömmer att jag har kameran. För då blir det ju naturligt. Så kan jag bara klippa bort det. Sen, vad är det, gumman? Hon tror att jag har något godis. Ja, jag tror det. Det har jag inte. Det luktar lite ovanligt. Och vad flugor det kommer nu då? Mm. Måste vi skynda oss och äta upp det här? Ja, precis. Ja. Och så är det potatis. Och så är det rödlök. Och så surströmmingen. Gud vad gulligt. Alltså det var säkert 30 år sedan jag åt sist. Oj, 60, det kanske var möjligt. Du inte får ja, nästa. Faktiskt. Ta lite grann nu så att jag vill du ha inte storknar. Hela. Nej, men ta... jag brukar filéa. Ja. Men det är filé, va? Det är filé. Jo, men jag brukar ta bort... Att du tar små bitar. Gör som du brukar, det som blir bäst. För en liten... Ja, det tar tid då om du ska filera. Ja, men... Ja. Du menar dela kanske, bara eller? Dela. Nej, jag brukar göra så här. Ja. Inte skinnet. Nej, men så var det nog också. Ja. Så att det blev lite som tonfisk. Ja, att nästan. Det blev bitar liksom. Ja, precis. Jag får ju inte bort allt, men... Oj, vad fint. Nej, men gud... De gillar nog också det här. Ja. Gud vad spännande. Men det är ingen sås utan det är det är som är. Liksom. Du har smör på va? Ja, jag har sett det ganska. Ja. Vill du ha en till filé? Nej, det är bra. Jag börjar, det var så länge sedan. Så vi får se hur känslig jag är nu. Det är en sån burk brukar jag ta själv. Brukar du det? Ja. Härliga, men du är ju proffs. Nej, det är Maria som är proffs. Ska vi ge den här åt henne? Ja, självklart. Så nej, men vad gulligt. Får jag i andra lite svenska flaggan? Ja. Så! Åh, tack snälla! Varsågod! Tack! Nu ska jag pröva då. Nej, det är ju jättegott. Absolut. Men det är ju doften. Det är bara doften. Ja. Tack snälla! Och smaklig måltid! Absolut. Har ni det bra? Härligt. Åsa möter Åsa. Åsa möter Åsa. Ja, jag följer efter dina fotspår nu, Åsa. Ja. Här är en som har ätit för mycket kräftor. Hej! Men jag förstår inte vem de här stolarna är. Det är Molgan gånger 5 här. Ja, det kanske är. De skulle fiska kräftorna först. Nu går vi runt här igen. Det följer John nu. Forest gliding, va? Mina kräfthänder. När du håller på. Kräftställande. Mm.
läget. Oj, fick hon gå dit? Vad var det? Hej du! Läskigt! Det är många ungdomar. Jag vet inte vem Jokkmokks tjock är. Nej. Så är det en tjej då. Hon vill lära sig lite. Ja, nu ska jag lära dem. Jag ska gå hem med mitt bord. Ja, gör det. Nu blir det mindre och mindre här. Några kvar. Ja, nu lägger hon sig i min soffa. Är det din soffa? Ja, jag har betalt den. Ja, ja. Vi har samma synkront nu. Filmdans. De tappra sitter här. Ja, men precis. Det är på väg. Ja, då får du sjunga också. Ja, då. Jag sjunger. Det är en jäkla drömde. Ja. Jäkla allvarlig tjänst att sitta där vid tummen. Jag sitter där. Du får bläddra farm 3. Låt 14. Hörs det bra? Ja. Funkar det? Lagom. Inte någon som får ont i öronen heller. Perfekt. Va? Great. Nej, Hasse är en lomhörd den förut. Det visste vi. Ska vi dörra upp den till tummen? Hej på er allihopa! Live är igång! Hej! Jag måste göra så här på en gång så ni ser att det är fler här än bara jag. Hej! Så. Och. Sådär. Här kollar vi hur mycket folk det är och eldar har vi igång och allting. Vi sänder alltså live från Öland. Det är ett annat land. En Gästrikland som jag kommer ifrån. Det är många länder här. Men välkommen hit, ni som är där på liven, och välkommen hit alla ni som sitter i regnet nu. Tack! Jag måste säga att solen och vindarnas ö är... ja, det naggas i kanten. Men om, vad ska vi säga, 7 minuter, vad säger du om det? Slutar det då? Ja. Nej! Ja, vi tar tid och kollar. Sen var ju jag och många av er här och många, några av er där ute var ju på Annikas träff i Stora Ekeberg. Där tror jag det är många som inte... Det är många som... Eller hur säger man? Det är få som har missat att jag hamnade på dåligheter. Var knivhuggen på, kan man säga, knivskadad eller vad? Så därför tänker jag börja med en låt, en egen önskelåt. Som passar bra i det här. Jag är tuff, jag är hård, jag glider fram som en fot. När jag kommer ner för gatan, jag kallas för smock. Gilla kniv, hugga rock och min idol, det är Satan. Där är det ju. Vi satt och käkade ihop det. Ja, just det. Jag frågade ju som det jag fick önska. Ja, precis. Jag kommer till och med ihåg den. Ett tag till eller vad? Men hon önskar Gullan Rullan, säger jag. Gullan Rullan, koko, de lände, koko. Jag bjuder dig tårom och käk, koko. Kom älskling och gör ett försök, koko. I mina tårom och käk, koko. Vi ska ha en Jokkmokks-Jocke-kursen. Det kommer senare.
Jajamän. Liv är på plats. Och det kan man inte ta fel på. Där är Liv. Vi gör så här också. Och därför att man flyger. Marie viftar som fan. Vifta igen då, Aune. Aune Lööf där borta. Koko! Kan du där dig torm och kök? Koko! Kom älskling och gör ett försök. Koko! I mina rum och kök. Hon skriver om allt vad hon äger. Om dykter finns många besked. Blott 50 kilo hon väger. Hon måste nog ha visst. Snyger på bron. Där i garaget han kokar sitt eget. Vill jag fan i mig bo. För vem vill leva i en fyrstad? Och där åker det drygt och elakt. De får panika lite snöfall. Den på strå så krabbarna i video brukar sitta uppe och spela piccolotto. Man måste sätta för att vinna den. Applåder för Moa. Och Moa kolla på det här. Här sitter en tomt och lallar på det här viset. Ja. Ja. Precis. And she's buying a stairway to heaven. When she gets there she knows if the stores are open. She be rocking not to roll. And she's buying a stairway. Jag hittar på den till slut, men det är lite knackigt. Det är en sån här låt man verkligen måste sitta och repa på. Det är inget man snyter i byxfickan sådär. Inte jag i alla fall. Nu vet ju jag att Thomas sitter i närheten. Skulle du kunna serva mig med en sak? Eller någon händig människa? Han är han då? Nej, Thomas, han har sprungit iväg. Han sprang iväg. Kvinnan han oväntar händig. Han är på språng. Han är också en händig. Jag sitter som en liten ostkrok här för min hemmagjorda mikrofon har ramlat ner. Det är alltså sopborsten till utbildningen. De har gått runt och visat den här bilden. Ja, det var mycket bättre. Jag ville med, men det gör jag det. Jag ponerar ut den till er. Och pengarna går till kanalen oavkortat. Jag börjar med 500 spänn! Tummen bjuder 500 spänn där! Direkt bara! Då vet ni där ute också. Det är det som är starten. 500 riksdaler av tummen. Tack tummen! Va? Jaha, ja. Jäklar. Ja, men jag har inte kommit dit än. Nej, jag scrollar lite snabbt ner så ni ser då. Marianne Gustafsson har bjudit 500 och 300 där. 600 Ove har bjudit där. Marianne Gustafsson 700. Har det rasat på här alltså? Mats Linde bjuder 1800. Skampris vet det. Oj, oj, oj. 1800 riksdaler. Fan Fräcko, du kan sluta jobba. Nej, det är fantastiskt. Tack Mats för ett jättebud. Det känns som att hade det budet kvar den gången när vi hade auktion så auktionerade de ut. Nettan, har du fått tillbaka alla underkläder? Ja, de har droppat in en efter den. Ja. De spred omkring sådana saker. Men dessutom så vart de här över. Så jag undrar vem ska det vara? Det är Thomas. Thomas utbildskanal. Är Thomas utbildskanal på kalsongen? Jaha. Håller han inte ordning på sina kalsonger? Han sprang bort nu förstås. Ja, ja. Jag hänger dem här. Det är en trofé för mig det här. Det förstår ni. Farligt att åka på husbilsträffar. Ni märker själva vad som kan hända. Så att jag kan avslöja rubriken. Knivdramat på Stora Ekeberg. Va? Det säljer väl direkt. Att strunta i de andra. Ja, det är så förfärligt. Och en av oss
600 kronor för kalsongerna. Ja. Ja. Ja, det är Thomas ut till det influencer-kalsonger. Ja. Det är inga fler bud. Jag tror att vi gör så här att om en minut så tar vi ett dunk på tavlan. Det är den riktiga aktionen. Ja, där tar han tummen. Nu kommer jag inte ihåg vad du hade bjudet, Tummis. 1900! 1900 bjudet! Då tar vi en låt och sen tar vi klubbar den om det är ingen som kommer inemellan. Och vad sa vi? Vad sa vi? Där var det... Skalmans bror frågar en väldigt klok fråga. Vart tog fruktsalladen? Snack med tummen och mejla. 2, 3, första, andra, tredje! Och jag trodde att förra veckan du var jättehögt tyckte jag. Det överskrivs ju ordentligt här. Men då är tavlan in, Peter. Står här. Och tack för budet och tack för bidraget ska jag säga. Tack Fräcko som har bidragit till tavlan.